Det kändes som en god idé. Jag är visserligen en usel praktiker och den gode laman har tillbringat 3 av sina år i en trälåda utan att göra ett jota mer än att meditera och definitivt inte traktera särskilt många sexkantsnycklar. Men denna övning tog det i alla fall och lärt honom tålamod, tänkte jag, vilket är en egenskap som brukar vara bra om man ska montera spjälsängar och som jag inte besitter själv. Till vår hjälp hade vi dessutom min svärfar Bill, Fatimas farsa, som är jazzmusiker från Trinidad Tobago. 3 män som alla är rätt skickliga inom sitt respektive gebit, alltså. Det blev en fars. Att skruva ihop en spjälsäng är egentligen en baggis om man tänker efter. Det finns en botten, 4 sidor och en påse skruvar. Vi snackar knappast om att bygga Taj Mahal eller Eiffeltornet här. Det är bara att följa ritningen. Men sanningen är att ritningar icke är för mig. Jag blir stressad av dem. Drabbas av omedelbar och djup ångest. Medföljd att jag överlät själva tänkandet till Lama Wang Chuk som glatt försåg mig med spjälor av olika storlekar. Vad svärfar Bill gjorde är mera osäkert. Tog det lugnt och kom med onödiga råd, kanske. De 3 första sidorna verkade också sitta ihop som de skulle. Men när jag skulle montera den 4:e och sista insåg jag att det satt långa spjälor där det istället borde sitta korta. Allt var liksom bakvänt eller spegelvänt. Inget passade, inget stämde. Jag vet inte fan hur vi hade burit oss åt, men jag gick i taket fullständigt och började skälla ut Lama Wang Chuk efter noter. Jag beskyllde honom för slarv och dumhet, för att ha gått i vägen för mitt skruvande, för att ha varit allmänt korkad. I mitt högmod tyckte jag att det var han som hade lurat mig att göra fel. Och allt mer högröd började jag klaga på denne milde man som aldrig gjort en fluga för när och varit min ständige läromästare i konsten att leva utan vrede och högmod.